President Trump, som under sin valkampanj beskrev islam i negativa och fördömande ordalag, försökte idag vinna över muslimer på sin sida. Saudiarabien beskriver sig som beskyddaren av de heliga platserna Mekka och Medina, och i Riyadh anslog Trump en försonlig ton. We are not here to lecture. We are not here to tell other people how to live, what to do, who to be or how to worship. Trump la huvudansvaret på de muslimska länderna när han sa att terrorgrupper som IS måste bekämpas. Drive them out. Drive them out of your places of worship. Drive them out of your communities. Drive them out of your holy land. And drive them out of this earth. Men även om Trump riktade sig till alla, pekade han ändå ut den shiitiska ledningen i ett enskilt land som understödjare av terrorism. But no discussion of stamping out this threat would be complete without mentioning the government that gives terrorists all three: safe harbor, financial backing, and the social standing needed for recruitment. I am speaking, of course, of Iran. Samira Böjde med från Jerusalem, som Trump kommer besöka senare. Iran pekas ut som roten till onda, men den här församlingen är inte full av demokrater direkt, Samir. Nej, det stämmer verkligen. Om man tar Saudiarabien som ett exempel och värdlandet, så de står ju själva för en väldigt intolerant, fundamentalistisk syn på islam. Och terrororganisationen IS, där finns många jihadister som kommer just från Saudiarabien, andra från Jordanien, Egypten, där de här ledarna fanns på plats här och lyssnade på Trump. Så att jag tror att han har valt sida nu, Trump här. Han står med arabländerna mot Iran. Men det här kan ju komma att öka spänningarna i regionen. Mm. Är det något som Trump inte sa som han borde ha sagt, tycker du? Han upprepar ju i sitt tal att nu måste de muslimska arabiska länderna göra mer för att bekämpa terrorismen. Och det jag tror han menade är att han vill att de ska krossa dem militärt. Men han sa ingenting om de underliggande orsakerna till extremism. Till exempel då bristen på demokrati, mänskliga rättigheter, förtryck, korruption. Och det är ju det som driver många unga in i extremism. Mm.